ser på ett nytt program utav Spaning. Och det är lite olika delar i det här programmet. Ja, vi ska titta på två saker. Ett inbrott i Forshaga och en grov misshandel i Kristinehamn. Men först, inslag. Nu ska vi ut på de värmländska vägarna och det är inte hastighet vi är ute efter idag. Vad är det som händer på den här platsen? Ja, vi kontrollerar främst den tunga trafiken. Eller kör och vilotider, vägning och lastsäkring. Sen har vi även kontrollen av bilarna som kallas farligt godsbilar. Det är alla de här med orangea skyltar, tankbilar och andra vätskor som de kör med. Vad kallas den här gruppen för inom polisen? Ja, vi kallar för tunggruppen eftersom vi jobbar bara med tung trafik då. När ni är ute på de här platserna, kollar ni även lasten? Jag menar rent innehållsmässigt. Jag tänker det här med smuggelgods och så vidare. Ja, vi tittar ju i skåpen också. Inte på alla bilar då. Då skulle man inte hinna med så mycket. Men man får gå lite som tullarna gör. Lite på känsla. Och det gäller ju alltså lastsäkring. Det får inte vara lastat hur som helst. Sen kan det ju förekomma att det är farlig gods. Men att bilen inte skyltar för detta och att chauffören kanske inte har behörighet heller. Just det här med vilotider, hur kan man kolla det? Hälften av bilarna då har digital fjärrskrivare. Och hälften har de gamla analoga. Men det blir mer och mer digitalt. Och där har vi sån teknisk utrustning idag så att vi kan kolla både fjärrskrivaren och även förarens egna kort då, som sitter i fjärrskrivaren. Och där går det att kontrollera en lastbil i stort sett från den lämnade fabrik. Det som är väl att man träffar mycket människor. Och det är alla typer av människor. Det är rätt trevligt faktiskt. Och även om vi kanske ska stå och rapportera ibland och ge vissa chaufförer böter. Men jag måste säga att de är väldigt trevliga. De flesta har att göra med. Och det brukar inte bli några olustiga historier utav det, utan... Jag kan tänka mig att det här jobbet blir bara bättre och bättre ju längre in i våren man kommer. Ja, det ska bli skönt nu. Man kan ju börja på kasta handskarna nu i alla fall. Så det är lite lättare att jobba. Ja, det här med att finnas och synas efter vägarna, det är en viktig del av jobbet. Det är en mycket viktig del av jobbet det också, ja. Det måste vara överallt. Nu så ska vi till Kristinehamn. Ja, utanför matmagasinet den 31 mars strax före midnatt så inträffade en grov misshandel där. Det var en 19-åring tillsammans med två kamrater. Sen ansluter det tre stycken andra killar. Den här 19-åringen kom i delo med en av de tre andra. Och helt plötsligt utan förvarning så blir han nedslagen. Han fick en spark först i magen och sedan ett kraftigt nytnävsslag i ansiktet. Så, av den här så ramlar han omkull och slår huvudet i gatan och blir medvetslös. Han förs med ambulans till sjukhus och senare under dagen till Sahlgrenska i Göteborg där det befaras skallskador på honom. Ordväxling vet ni vad som är uppkomsten till det här bråket? Nej, inte exakt. Utan det var någon form av ordväxling och det faller inte i god jord. Utan det blev en grov misshandel av det hela. Vi har några vittnen och vi har haft några förhör. Så vi har en ganska god bild av vad som hände. Men vi saknar fortfarande gärningsmannen. Så att Hanses kamrater som var med... De kan, om de ser på programmet, berätta för oss vem det är så vi får slutföra den här utredningen tycker jag. Eller om man själv ser på programmet så är han välkommen in så att han kan ta sitt ansvar. Ja, vi har ett signalement. Han är 20-25 år, 180-190 cm lång, ganska smal. Han var kort, mörkt hår och var iklädd i ljusa jeans och en mörk skinnjacka. Han sprang från platsen, som vi vet, upp mot Västerlånggatan och där vek han söderut
Så iakttagelse på Västerlånggatan är av intresse för oss också. Som sagt, om det är någon av tittarna som har tips i det här fallet, vart ringer de? De ringer som vanligt 114 14 och ber att få prata med någon om den grova misshandeln i Kristinehamn. Ja, ännu en gång, fyrhjulingar är på vift. Absolut, tyvärr så har det drabbats av en stöldvåg här i Värmland när det gäller fyrhjulingar. Ett flertal har försvunnit nu bara på de sista månaderna här. De är dyra och de är lätta att få tag på helt enkelt. De är dyra, de ligger på strax över 100 000 kanske med välutrustad fyrhjuling. Det finns en marknad för dem, absolut, och vi misstänker att de försvinner österut. Och den här veckan så är det en röd-svart variant som vi ska kolla lite extra noga efter. Ja, det är en Honda TRX 420 av 2008 års modell som stals natten mellan 1 och 2 april. Den stals vid Björnebol, Bråten i Värmskog. Sen vet du också att det är en annan maskin här som är något annorlunda som också är borta. Ja, det är en minigrävare, en minimaskin av märket Avant. En grön maskin som heter en Avant M528 som stals i Tomtult i Sunne, Värmland natten mellan den 20 och 21 mars. En maskin runt 200 000. Så kan vi få in tips när det gäller den här maskinen så är vi villiga att betala en hittelön för den, för att det är så pass högt värde på den. Så att vi är jättetacksamma för alla tips vi kan få om den, för det här är ju en maskin som måste ha fraktats bort med en större lastbil eller så, och polisen har ju även säkrat spår av lastbil som har transporterat den här maskinen. Och som sagt, vad har man tips? Vart hör man av sig? Då ringer man först och främst polisen till 114 14. Eller har man ett tips direkt till oss och är intresserad av hittelönen så är det 054 775 1584. Man kan även tipsa Larmtjänst som är våra försäkringsbolagens organisations hjälpredo. Då är det 020 325 325. Och ännu en fyrhjuling stals mellan den 1 och 2 april vid Klockartorpet i Värmskog. Den Yamaha YFM 660 av 2006 års modell. Den har registreringsnummer XMF 335. Vi avslutar i Forshagan. Konsum Forshagan utsattes natten till den 23 mars för ett inbrott. Mellan 1:30 ungefär krossades en ruta vid entrén i Konsum i Forshagan. Tre maskerade män springer in och tillgriper snus och tobak i de här montrarna vid kassan. Det hela går ganska fort och det är över på några minuter och de lämnar platsen. Så vi är ju tacksamma för ifall någon känner igen grabbarna på bilden. Eller ifall någon har sett någonting och kan ge oss en fordon och så vidare. Om vi kommenterar bilderna, vad är signalement? Nej, det är väldigt svårt. De är maskerade och signalementet i övrigt, klädseln, syns ju ganska tydligt på bilderna. Sen är det någon som känner igen de här kläderna så är de välkomna med tips till oss. Vi ringer 114 14 och berättar vad man har sett eller hört. Det får avsluta programmet för den här gången. Hej så länge!